Vi upplever en ansträngd tid just nu. Verksamheterna i samhället håller på att ställa om sig till det förändrade läget och man kan nog lugnt säga att vardagen är förändrad. Men vi kommer att klara den här situationen tillsammans, för det är just tillsammans som både Sverige och Skellefteå kommer att gå ut ur den här tuffa situationen. Det här innebär också att du som medarbetare i Skellefteå kommun kan förbereda dig på att du kan behöva jobba på andra ställen. Ett färskt exempel på det här är att lunchrestaurangen i Stadshuset från och med idag är stängd. Just på grund av den här orsaken att personalen där behövs bättre på andra ställen. Vi förbereder oss också för att eventuellt behöva ställa om grundskolan. Gymnasieskolan bedriver ju sedan i måndags distans- och fjärrundervisning. Och om det blir aktuellt att göra samma sak i grundskolan så är vi förberedda. Nyligen så fick exempelvis alla 50-klassare tillgång till en egen dator. Någonting som de normalt sett skulle få först i årskurs 6. Och den här omställningen gick rekordsnabbt att genomföra. Alla verksamheter i Skellefteå kommun jobbar nu också med det vi kallar för omfallsplanering. Ett ord som står om utifall att. Och det innebär också att vi försöker just nu att planera för olika scenarion. Att vi ska vara förberedda om exempelvis hälften av all personal stannar hemma på grund av sjukfrånvaro. Och det här gör vi just för att förbereda oss för framtiden på ett gott sätt och inte bli överraskade av den. Just nu handlar allt i samhället om att bromsa smittspridningen och här behöver både du och jag hjälpas åt och följa de riktlinjer som utfärdas av Folkhälsomyndigheten. Från och med idag så kommer den personal som jobbar inom vård och omsorg och de som jobbar nära våra riskgrupper att få ytterligare riktlinjer, och det är också att vi följer Region Västerbottens riktlinjer just när det gäller detta, och de kan du också hitta på kommunens webbplats med ingång för medarbetare. Har du ytterligare frågor kring de här riktlinjerna så kan du naturligtvis vända dig till din närmaste chef. Där hittar du också ett länk till ett utbildningspaket för vårdhygien som har tagits fram av Karolinska institutet som har just fokus på hygienprinciper och användning av personlig skyddsutrustning. Region Västerbotten arbetar nu också för fullt med att se om det går att utöka kapaciteten för covid-19-prover. Och snart hoppas de kunna analysera sådana här prover även för kommunens vård- och omsorgspersonal. Och de berörda verksamheterna kommer att få mer info om det när det blir aktuellt. Till sist några ord om företagen i Skellefteå. Många företag i Sverige och i Skellefteå har fått en mycket tuffare tillvaro när hela ekonomin har bromsats in. Från kommunens sida så vill vi göra allt för vad vi kan för att underlätta. Imorgon startar vi exempelvis något som kallas för Företagshjälpen. I en 2 timmar lång webbsändning kan frågor från företagare besvaras av experter inom olika områden. Och det kan röra allt ifrån permitteringsregler och skattefrågor till hur nya kreativa idéer och affärsmodeller kan växa fram. Och det här är ett sätt, och vi kommer att jobba fram andra sätt för att möta näringslivet inom kort. Jag återkommer på torsdag med fler nyheter och om hur vi hanterar coronasituationen i Skellefteå kommun. Och fram till dess, kom ihåg att tvätta händerna och gå inte till jobbet om du är sjuk.